Surface Hub har varit den stora snackisen under våren. Många har velat ha den, de har väntat på den och här har vi faktiskt den. Och vi har även Sebastian Gode från Microsoft. Berätta, vad är Stämmer den bra. Stora vitsen med det här nu? Jo, Surface Hub är ju en enhet för gruppen och för att hjälpa gruppen att göra mer. Och en sak man kan göra med Surface Hub är ju att ha spontana ad hoc-möten. Som nu ungefär. Och spånet samlat, precis. Yeah. Och jag tänkte att jag har inte riktigt koll på vad man kan göra här på Tylösand, så jag tänkte så här, kan vi spåna lite tillsammans om det? Du, alltså det här är ju världens finaste stränder, säger Halmstadborna. Kan vi inte kolla, var kan man bada? Absolut. Bästa stranden. Absolut. Så det vi gör är att vi lyfter på pennan för att dra igång whiteboarden här. Ja. Så vad sa vi, bästa baden? Ja. Inte baren, utan badet. Ja, bad Tylösand är vårt tema här. Fantastiskt. Du kan ju också skriva samtidigt om du vill. Ja, vad kan jag skriva då? Kan jag skriva, ja, det är bara att köra, välj en färg. Jag vill ha sandstrand. Eller? Ja, absolut. Ja. Sand. Ja, fint. Strand, ja. Då har vi ett tema här som vi ska fokusera på. Mm. Låt oss hitta det till exempel i våran fina kartapp. Här har vi till att börja med våran kära jord. Oj, det är Afrika. Inom kort så kommer den zooma in på Tylösand. Så vi kan väl lyfta in någonting av det här i våran whiteboard-yta. För att se om det är något vi kan kanske prata lite mer om. Så låt oss ta det här till exempel. Mm. Och det fina är, då kan vi flytta runt det här innehållet. Här har vi en strand. Ja. Är det, vad heter den då? Ingen aning. Ingen aning. Vi sätter ett frågetecken på det. Vad vill vi göra mer? Vi kanske vill gå på restaurang. Här har vi punchrestaurangen. Bettans bar. Det här tror jag är någonting den för våran AV sen. Mm. Det fina är när vi har gjort det här arbetet tillsammans att vi också kan samla upp det och dela ut det till deltagarna som har varit med på mötet. Då mejlar vi ut det. Och då får man det i form av en OneNote som man kan fortsätta arbeta vid ett senare tillfälle. Eller som en bild. När vi sen är klara med sessionen så trycker man I'm done. Och då återställs Surface Hub och så kan man göra sig redo för nästa session. Givetvis kan man lyfta in deltagare från distans och sådär. Men låt oss börja så här. Tusen tack. Jätteintressant. Tack.